Nu ska jag fixa mitt hår. Defy. Och sen håller den. Det här var också ett Defy. Det här var också ett Defy. Det brukar jag det här ta. När jag ska fixa. Jag håller man på fast jag är ju en ganska fluffigt hållare som har utåt och uppåt. Som är en fluffigt. Och så här ser det ut. Inuti. Fast det ser ut som en lera typ. Nu tar du lite. Och så ska man typ så här. Inåt. Lite mer. Så här. Nej, lite mer. Så smörjer man in det på händerna så att det blir varmt som en... Tills det blir tester, det blir som en klumpa och sånt. Jag borde smörja in så mycket man kan. Så, ta det så. Och ska jag vilja ta mycket bakåt så här. Lugnt. Fast låt man precis sina hårborstar bakåt så. Sidan bakåt. Som jag kallar det. Du måste göra det här först, Hannes. Nej. Åh, det här ska vara väldigt fluffigt. Nej. Jag ska göra lite. Så nu är det stickigt. Studio 159 heter det. Det ser ut så. Sån här kring. Det var fett. Det sprayer lukta så gott. Ja, sprayet luktar ju faktiskt jättegott ut. Ja, sådär. Nu håller ni mycket. Sen. Nu får jag. Sådär, och sen. Jag har lite bakat så. Där. Typ nu. Titta på mig. Va? Du måste titta in i kameran som ser ut. Det här kan bli så här måste jag tvätta mig så att det blir ganska stort inget som att då klipper man av det på något. Så jag ska inga. Okej, vi kan ska sjunga. Mm. Jag vet inte som du gillar. Här hos den här. Ja. Här hos den här. Jag ska ta från början. Nej. Här hos den här. Walking on the stereo. Can't stop chopping you up. Give you up with this room. I'll wait to rock. Ja. Ja, vi vill ta lite så. Så? Så, inga klubbar ska nu bli det på dem. Hej, hej! Det här kan verkligen... Ja, så... Så bara fixa för sig dem, för jag kan inte lägga det så där bakåt. Sitta in i de hålen måste du göra. Och... ja. Det brukar vara stelt det där hålet. Det brukar stå upp när jag är nämligen. Ska du hålla hålet? Vilket? Ska det hålet vara så? Lite mer bakåt. Den var helt bakåt så. Som en bakåtslik så. Det går inte på för kort hår. Jaha. Då måste man göra så. Du får ha det bakåt så. Ja. Nu kan jag som en minuter lätt. Eller så tar det lite så ligger ni lite här. Jag kan. Sidorna.
Hemström är liknande. Ska jag komma med? Sådär. Sen ska man ta lite sådär. Så. Räcker nu? Men du vet, jag vill... Ska du komma ner det? Där. Typ. Alltså. Där. Så. Och sen tar du bakåt. Ska jag ta bort. Aj. Men då ska också spela in en video sen. Ja. Vi ska ta taft nu. Det är sprayet. Taft. Mera. Så det kommer i ögonen. Så. Det kommer göra ont när man får det i ögonen. Så. Det här luktar väldigt gott, sprayet. Och så vid i ögonen. Make-up-tvål. Make-up-tvål. Så. Ja. För det här kommer att stå stor på morgonen. Det är jättemycket sånt. Jag kommer torka en gång. Hej då! Nu var det klart. Hej då! Nu! Hej då! Vi vill också ha 95 video inklockade till... till datorn så man kan se på dem.